Skogen har alltid haft en speciell plats i mitt hjärta. Som barn, i min lilla hemby utanför Umeå, var skogen min lekplats. Som vuxen, 1150 km söderut, har det blivit min arbetsplats. Totalt ansvarar jag för 8000 hektar skog och ungefär 250 markägare. Jag fungerar som ett bollplank för våra medlemmar. Jag lyssnar på dem, ger råd, hjälper till med inköp, planering och tar kontakt med entreprenörer när det behövs. Det bästa med jobbet, det är helt klart friheten att få träffa alla människor som gillar skogen lika mycket som jag. Jag drivs av att göra så gott som möjligt, både små insatser för enskilda medlemmar och att verka för ett hållbart skogsbruk på lång sikt. Jag tillbringar en hel del tid i naturen efter jobbet. Jag kopplar gärna om ett varv i löparspåret, men allra helst umgås jag med familjen. Det bästa med Södra är att jag får rum att utvecklas, att jag får stöd och fortsatt utbildning och att jag får vara nära skogen förstås. Jag är stolt över att berätta att jag jobbar på Södra, och det är en stolthet som jag vet att många delar med mig.